finns nyckelspelare som kan bli avstängda om de har på förvarning till. Är det någonting man kan utnyttja? Kjär och Kvist till exempel är ju... Det är klart. Alltså göra dem lite ur balans och så. De är väldigt aggressiva och så. Så kanske göra en liten full tackling eller något sånt så de mentalt snär ur och sen kanske de tar det gula. Har du sånt i dig, Abbe? Kanske, man har ju något fullt knäpp. I synnerhet i sån här matcher kanske? Ja, det är klart. Man måste göra sådana fulla knäpp. Har du någon koll på domaren Rizzoli? Ingen aning. Nej, har aldrig haft honom. Ingen aning. Nej. Tror du chansen att spela då? Jag tror det är större chansen sist. Liksom. Det är mittfältare som är borta och nu Wamlum gick också bort. Så det finns stor chans tror jag. Och vet du om Danmarks lag eller? Vad tycker du om dem? Nej, det är ett bra passningsskickligt lag. De har några duktiga spelare men vi vet också att vi är ett duktigt lag och så har några väldigt bra individuella kvaliteter som kan straffa dem. Jag var inne på det tidigare här med just med fysiskt spel och sådär. Vad förväntar du för liksom, tuffhet under matchen? Jag tror det kommer att smälla på ordentligt. Man kommer märka att det är Danmark vi möter och det är lite derby liksom. Och på ett kokande friends så tror jag att det kommer att smälla på ordentligt. Vi hade kanske behövt värmrum. Vad sa du? Vi hade kanske behövt värmrum då. kanske. Men det får vara andra som smäller på. Vad är din bild av Christian Eriksson och Benter som du har snackats mycket om inför här? Nej, alltså Eriksson, det är klart det är en vasklig spelare. Liksom, man har sett han några gånger och när han väl har bollen och gör sina grejer så är han jättebra.